I det här landet håller vi på AIK. Allting går. Hej! Vad är det som händer? Hej AIK. Ja, vi får väl se det här. Ja, det här är förnedring nu. Det är inte bra! Jag befinner mig i Stockholm och idag blir det fullt fokus på AIK. En fullspäckad dag väntar där jag bland annat ska gå på Gnaget Blåvitt med före detta justitieministern Thomas Bodström. Men vår resa börjar på tunnelbanan på den AIK-förknippade blå linjen. De här jävlarna vill man inte ta på. Föreställ dig en värld du aldrig sett förut. Åh, tjusigt. En vilsen göteborgare. Oj, ursäkta, står vi vägen. Kommer till storstan och tvingas åka tunnelbana. Vad fan ska vi? Fint om man gjort det. Är det fel håll? Och vad som skulle vara en charmig turistattraktion blir snabbt en upplevelse för livet. Nu kommer det något där. Jag tror vi har gått på fel. Ska vi av det? Eller jävligt intressant. Nästa, Rinkeby. Ja, vi har stött på något så ovanligt som en blåvittare mitt i Rinkeby centrum. Vad gör du här? Jag jobbar här. Du jobbar här? Är du nervös nu? När du är med i tv och allt. Du, jag går in i Rinkeby tunnelbana. Så står du där, Jesus, i barnbyxor. Jag heter Elinor Andersén, jag är 33 år och jag bor här i AIK Lounge. Men jag är blåvit in och ut. Men du har ju på dig en väldigt tjusig tröja. Ja. Är du inte rädd när du går runt med den här, tänker jag? Nej, jag är stolt. Ja, det är bra. Det ska man vara. Man ger sig inte på mig. Alltså. Nej, det ska man absolut inte göra. Och framförallt då är det de finaste färgerna man kan ha. Okej, men du ska på matchen ikväll? Yes. Hur tror du det går? Jag tror på blåvitt. Det gillar vi. Otroligt och så tack för att du var med. Tack själv. Men jag måste få en selfie. Hej! Står vi här på Rinkeby torg och laddar upp inför matchen ikväll. Det blir svinbra. Han kommer på grillen ikväll. Vi är på plats i Rinkeby där vi ska träffa en av AIKs största profiler genom tiderna, Martin Mutumba. Min bild om Martin Mutumba är ju att han är lite lik mig, det är mycket snack där. Kanske inte alltid så mycket verkstad, men vi är nog rätt lika där. Men det är en skön profil. Jag tycker att vi har tappat det, framförallt i svensk fotboll, att vi tappar den typen av profil och det är lite tråkigt. För ni ser, man ser att han har sexpack, va? När han kommer gå in. Tagning 100, va? Ungefär. Hur länge? Det är bara bra själv då. Men det är bra. Fan, har gått och blivit tjock. Lite. Mitt namn är Martin Mutumba och jag är 38 år och jag spelade i AIK mellan 2003, 2009 och 2010, 2013. AIK är för mig orten. Det bästa som är med AIK, det är publiken. Att Pontus är här idag tycker jag det är jätteroligt att han kommer till Rinkeby. Jag vet inte om han har varit i Rinkeby innan. Jag ville visa honom kärleken, jag ville visa honom planen som jag spelade jättemycket på. Och sen bara luften, det är något speciellt att vara här i Rinkeby. Sen när solen lyser också så här idag, det är perfekt. Är det dina kids eller? Välkommen. Tack. Nej, det här är några andra kids. Jag vet inte, de hade någon fotboll här också tror jag. Jag såg något AIK-märke där, så det är kanske AIK som är ute. Och de här ute här, va? Var de det när du var lite med? Nej, det var det inte. Då var vi själva ute. Men nu måste man kanske hämta lite folk för att folk ska komma ut och spela fotboll. Och, det har ändrats, va? Det har ändrats. Det är inte så mycket som spelar fotboll. Tjena killar. Det är ett stort problem, för så var det när jag var liten också. Då var ju alla här. Ja, jag vet. Men då fanns det inte TikTok, Instagram och allting. Det är roligare. Och fotbollsplanen var ju då där man träffades. Det har blivit lite av ett problem.
Du, ett annat stort problem. Du slog ju mig i när ni slog oss med CSKA. Du var Bragdens morsa, va? Ja. Har du varit så utspelad i hela ditt liv någon gång? Alltså jag tror jag fick kramp i ljumsken. Jag har aldrig fått kramp i ljumsken. Men det var för att vi flyttade oss sida till sida hela tiden. Alm då som var tränare, han hade pratat om hur jobbigt det skulle vara. Jag tänkte, så jobbigt kan det vara. Men... då var också rest in peace Ivan Turina. Ja, ja. Bland värsta man har sett. Ja, han var helt otrolig. Alltså jag tror aldrig jag kollat på den matchen igen, för att någonstans man vill ju bara att det, man vill komma ihåg de bra grejerna. Och då så, jag kommer ihåg bara att han var så bra. Alltså att få gå vidare, och det var häftigt som fan. Vad har det betytt för dig att växa upp på ett sånt här ställe? Segregationen, höghusen, allt det? Det har betytt allt. Alltså, när jag var liten, mina grabbar och familjen och vännerna i Rinkeby var så viktigt. Att nu när jag har blivit äldre, jag är från Sverige, eftersom det är från pappret, så kan man inte hålla på med. Jag är från Sverige, men vi är från orten. Många fotbollsspelare tjockar ju på sig när de lägger om med fotboll. Det är problemet då inte Martin, han visar gärna upp det. Går du runt så här ofta? Nej, jag lovar. Alltså, grejen är att jag har en tröja inne och det var så varmt. Du mår ju inte piss och står och visar upp magrutorna, va? Jag älskar att gå utan bara över kropp också. Det gillar du? Jag gillar det. Det känns att man lever lite. Vi drar och kickar lite boll, tänker jag. Yes. Vi tar den vägen. Okej. Yes. Det är enkelt. Men det är lätt för dig att säga. Oj, helvete. Sådär. Välkommen. Tack. Konstgräsplan. Det var grus innan. Och när vi började spela här, wow. Alltså jag snackar om att hela Rinkeby var här då när det var plastgräs. Ja. Har du stoppat Ronaldo? Nej, jag har inte stoppat Ronaldo. Har du kickat Messi? Nej. Vem Blom kanske mötte Ronaldo? Har du mött Ronaldo? Han har mött Ronaldo. Länge sedan. Du! Ja, fucking ja! Ronaldo springer snabbare. Ja, det gör han definitivt än vad jag gjorde. Oh! Kolla, här har du orten, gubbarna. Det är bara... Jag går ju åt det hållet där ni skottar. Hej! Det var gött att han fick lyckas här 10 år senare med något sånt där i alla fall. Hade jag varit matchfit så hade hela jävla näsan ryckt på honom, det kan jag säga. Det där får du inte lära ut till kidsen, sån här skit. Jag lämnar Mutumba och Rinkeby och beger mig mot Friends, eller jordgubben, eller vad f*** det nu heter. Men först blir det stopp med en annan profil, kolumnisten och urgnagaren Oisin Cadwell. Tjena kollega! Tjena grabben! Hur mår vi? Är du laddad? Välkommen till storstaden! Jag heter Oisin Cadwell och arbetar som nyhetskolumnist på Aftonbladet. Jag har varit AIK-supporter sedan jag var 5 år gammal. Då kom min familj till Sverige från Irland och jag fick snart en bästa kompis. Hans pappa tittade på mig och sa, i det här landet håller vi på AIK. Det var bara lyda. Det här är klassisk AIK-mark, va? Ja då. Det känns lite mer som Bayern här. Har ni blivit lite som Bayern? Hä? Har ni tappat era identitet? Vad snackar du om? Det känns lite hipster det här istället. Lyssna nu och lyssna noga. AIK är inte Bayern och kommer aldrig bli. Vad ska vi ha då? Vad rekommenderar du? Jag ska ha en lammkorv med räksallad. Ja, men jag tänker att jag får väl köra, eftersom att Oisin kan det här stället, så kör jag en likadan. Fint ska det vara. Det här är att Sverige har tappat det. Pucko på burk. Det har allting går åt. Hade du det där stödbenet också när AIK slog Moskva med 2-0? Du var ju på plan då. Va? Klassisk jävla match. Det här var ett CSKA Moskva som liksom typ hade slagit Real Madrid. Du gjorde väl mål mot Real Madrid? Det stämmer. Det var, vi kom ner på jorden efter den förlusten, kan man väl lugnt säga. Sen tog det inte lång tid innan AIK gick till Europa League. Sen hade vi vanlig ordning slarvat bort alla pengar inom bara något år. Va? Ja, ni är ju kända för det. Det är en jävla förbannelse. Vi gick till Champions League 99. 4-5 år senare låg vi i Superettan. Vi sålde Alexander Isak för 100 miljoner. Det gick inte heller. Europa League-pengarna försvann. Alltså vi har haft åtskilliga möjligheter att komma närmare Malmö, men varje gång klantat bort oss. Min känsla har alltid varit att han är en stöddig jävel, men nu har jag träffat honom för första gången i mitt liv. Han var väldigt trevlig. Ibland går jag och tänker konstiga saker. Du gör ett intelligent intryck. Män som äter glass. De ska man passa sig för. Ja, det ska man alltid. Jag tror, utan att ha undersökt saken,
Men jag tror att män som äter glass är överrepresenterade bland seriemördare. Ja. Alla sådana amerikanska dokumentärer, ja, så säger alltid grannarna, ja, han var så trevlig, ja, och han brukade äta glass. Liksom. Män som har plånboken i framfickan ska man akta sig för. Ja. Män som har korv med bara senap på. Obehagligt. Du har förstått allt grundläggande. Visst är det så? Ja, ja. Och blotta tanken får det att liksom vända sig i min mage. Vilket är dina tre värsta minnen? Bästa minnen är alltid så här, man vet det. Så då ska du börja rabbla om 2009 och sånt där när ni slog oss på Ullevi. Och Moskva, bragden i Moskva. 2018, då vinner vi Allsvenskan. Och så säljer vi Kristoffer Olsson. Det var massor med pengar. Och då gör AIK en satsning. Nu jävlar ska vi ta oss ut i Europa. Va? Och sen på övertid i kvalet i Champions League mot Maribor så gör de ett mål. Va? Vi var egentligen bättre i den matchen. Men på övertid med 3 minuter kvar så... Och det var sista året där borta mål räknades dubbelt. Det var en fruktansvärt tung förlust. Jag är inte säker på att jag har kommit över den riktigt. Är det så sliding doors moment? Ja. Eller what could have been om ni, ja, hade liksom vunnit den? Ja, precis, precis. Så hade ni haft ännu mer pengar att bränna? Ja, det tror jag inte sumpat det också, va. 1999, då går vi till Champions League. Och det är klart att på den tiden, det var ju inte lika stora pengar som Champions League är idag. Men med den tidens mått var det stora pengar. Och AIK var där och då med bred marginal den förmögnaste klubben i Sverige. Det råder ingen tvekan om. 4 år senare ligger vi i Superettan. Den degraderingen var fruktansvärt tung. Alltså det är allt, miljonerna bortschabblade, alla bra spelare försvann. Apropå Champions League där. Är du fortfarande lite tjurig över domaren, han hörnan? Just det, jag tänkte nämna det som det tredje tyngsta. Alltså, när Borsa gör det där fantastiska målet. Sen kvitterar de. Och det är då den här domartabben då domaren blåser igång spelet. Domaren får fan inte blåsa igång spelet i den biten där jag avklarade. Det här vet du. Så ja, jag är fortfarande bitter över det. Han förstod ju direkt att han hade gjort bort sig, va? Men det gick inte att ändra på. Och sen så gör Barcelona 2-1 av bara farten. Ja, såklart. Ja. Vilken är den största rivalen? För mig har alltid varit, i och med att jag är från Göteborg, så har jag alltid tyckt att den matchen mot AIK var så sjukt speciell. Det känns lite som att det är de goda mot de onda. Det är våran antagonist nummer ett. För min del har det alltid varit så. Det är bara för att jag alltid spelat så laddade möten mot dem. Men vilken är för AIK? Vilka är för AIK de största rivalerna? Alltså, jag tycker egentligen vi har en radda rivaler. För det första, naturligtvis, arvfienden är den så kallade tvillingklubben. AIK Djurgården. Ja. Sen är ju numera, sen länge, AIK Bayern den största publikmatchen. Ja. AIK Djurgården är det största rivalmötet. Va? Men sen har vi några andra, alltså exempelvis AIK och IFK Göteborg, 2 klassiska storklubbar. Mm. Det är en klassisk stormatch vi ska ha på ikväll, det råder ingen tvekan om. Jag har fan blivit utvisad på Råsunda. Har du? Jajamän. Troligen rätt åt dig. Titta här, här kommer grejer. Mm. Men Oisin, att vara AIK-are just nu då, det är inte lätt att vara göteborgare just nu, men hur är det att vara AIK-are? Jag kan tänka mig att det är lite liknande känslor. Ja, det är ett jävla elände om jag ska vara fullständigt uppriktig. Som supporter, man lurar sig hela tiden. Förra året var ju en komplett mardröm. Sen så på något sätt lyckades vi ändå hanka oss kvar. Och vi har värvat dyrt. Och början på årets allsvenska såg ju helt okej ut. Och visserligen åker vi på dyngstryk nere i Malmö, men det såg ut som... Det såg ut att vara en isolerad företeelse. Va? Vi stötsade tillbaka direkt och slog Norrköping med 6-2. Vi låg 2:a i Allsvenskan efter Malmö. Och det, vid det laget så hade ju liksom min AIK-hybris som var nedtryckt i skorna. Den hade ju återvänt med hull och hår. Topp 3 är ju liksom inte bara realistiskt utan... Det var vad jag förväntade mig av det här året. Sen har det ju liksom spårat ur fullständigt. Men du är inte inne i vevar på matchen och sådär, va? Du är rätt så lugn, va? Eller? Eller kör du huvan kanske? Nej, det vore nog inte bra för min framtoning att vara inblandad i planstormningar och kvartsamtal. Jag sitter centralt på Västra, den palliativa avdelningen. Alltså. Så
för oss som är närmare döden än puberteten. Vilka är det mer som sitter där? Ja, vilka är det som sitter och ljuger där? Ja, Niklas Strömstedt? Niklas Strömstedt brukar sitta bredvid mig. Och lite gammalt sådär styrelsefolk och så lite så här. Alex Schulman och lite sådana där brukar... Ja, de brukar... Okej, okay, ja. Så det är en lite tråkigare avdelning. Mm. Men skriks du några könsord där då, eller? Nej. Vi säger skål på skål, det. Skål, grabben. Kollega. Hej, AIK. Ja, vi får väl se ikväll. Nu är jag jävligt laddad för match, så vi rör oss mot avsnittets huvudsyfte. Rivalmötet mellan AIK och mitt älskade IFK Göteborg. Alltså det är ju hela stämningen runt AIK och liksom det blir så familjärt och det är liksom man bara, det bara pirrar i kroppen med hela AIK. Ja, man känner verkligen att man är en del av en gemenskap. Ja, atmosfären, det är den här gemenskapen som är här. Det är som min familj. Alltså det blir ju liksom en identitet, ja. Hela ens vardag är liksom präglas av AIK. Vi är på nationalarenan Jogubben för att kolla på matchen mellan AIK och Blåvitt och träffa vår före detta justitieminister Thomas Bodström. Jag är lite nervös, en gång i tiden sa han faktiskt i media att jag kunde bli vår nästa statsminister. Här har vi honom. Här har vi honom. God dag! Tjena! Hur mår vi? Vi mår bra, vi är nervösa. Mitt namn är Thomas Bodström, jag är 62 år och jag arbetar som advokat och skriver böcker. Jag har varit AIK-supporter ända sedan jag debuterade i AIK 1987. Det bästa med AIK är ändå att det är en förening som berör alla. Alla har känslor om AIK. Man älskar det eller man hatar det, men ingen är likgiltig för AIK. Det är det bästa med det. Han känns lite nervös, betydligt mer nervös än jag själv, så att jag hoppas att han får att han får vara lite ledsen efter matchen. Det var trevligt. Tack, tack. Ja. Här har vi. Det bara slås den ner. Nu måste du stå. Eller det måste du inte. Nej, det jag nej, måste nej, stå. Du. Jag står ingenstans, du får gärna stå. Har koll på vem Kurt är? Är det någon legendar? Ja, så det är Kurt Hamrin. Ja, det är Kurt Hamrin. Man får hålla sig jävligt fast i det. Oj, oj, oj! Aj, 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 aj! Det gurrar för helvete! Wow. Ah, fan vad de är långsamma! Spring! Han var inte bra! Inte bra! Om Blåvitt vinner så kommer jag ju få uppstå så mycket gliringar och det. Så att jag förstår ju att jag tar en risk. Fantastiskt mål faktiskt! Har du någon gång representerat någon bengalbrännare? Jo, jag tror för länge sedan med bengalbrännare. Och då var det så jävla oklart. Det var en AIK-are. Men åklagaren kunde inte säga vad det var riktigt. Så han blev frikänd. Jag ställde så jävla många frågor vad det var som hade bränt. Så visste åklagaren, så man kan inte döma om man inte vet vad det handlar om. Men det var nog en dålig åklagare mer än min insats. Nu
lite. Nu får de publiken med sig igen. Nu behöver den här halvleken ta slut snart, för nu blir det press här. Ja just det, vi ska handla mazariner, det är tydligen det man gör här. Brukar du käka mazarin? Jag försöker undvika, men det lät ju gott när du sa det. Ska du ha? Ja, jag kommer med. Jag appar den till om det finns. Det är riktig gubbafika, mazarin. Vi ses strax. Tjena! Hej! Får man köpa två mazariner eller? Ja. Är det här de legendariska mazarinerna? Ja. Ser inte jättespännande ut, men visst. Det är inte ditt fel. Ja. Nu är vi här. Du kan inte gå upp bland annat. Men den livsfarliga sitter där. Yes, okay. Fan vad fint. Mazariner innehandlade. Har du dem? Får väl se om Botström tycker om dem. Ska vi köpa någonting att dricka där med eller? För man vet, de här jävlarna är ju så torra så det är inte sant. De är torrare än min hårbotten. Tror du han vill ha en kaffe? Ska man köpa en kaffe till han? Det är oartigt att inte göra. Två kaffe. Dricka han svart? Vad dricker advokater? Det känns som att de vill ha någon sån jävla mocka skit eller någonting. Ska vi se om vi hittar Thomas här igen eller? Kommer han upp tror vi? Han sitter nog. Tror inte att han är så paragrafryttare sitter kvar där vid svacket så stackar. Jävlar, har vi dukat upp här. Mazariner. Ja, man måste ändå säga, det är ju inte gott. Men ganska gott faktiskt. Är det? Ja, ganska. Dricker du kaffet svart förresten? Ja. Ja, ingen sån här mocka och sånt där. Nej, men jag dricker bara grann. Man kan lita på dig. Man vill ha ju tillbaka dig som minister. Brytkaffe. Ja, snyggt. Inga krusiduller. Kan du inte tänka dig Nej, men kan du inte tänka dig att vara tillbaka i politiken? Nej. Det händer lite. De är så tråkiga alla nu. Ja, de tycker ju ingenting. Det är så jävla tråkigt. Allting med allt. Nej, aldrig. Ja. Det är AIK-styrelsen. Det är de två grejerna. Ja. Tar du inte. Ja. Kommer vi här och är stökiga igen? Två nu då. Det har suttit fint. Ah! Nej! Vad fan! Du måste ju få bort. Sjukt dåligt försvarsspel. Ja, väldigt dåligt. Vad fan. Jaha. Det är jag igen. Du, man vågar ju inte gorma och skrika här när vi precis har 2-1, men det ser bra ut då. För en gångs skull. Jag har varit här så många gånger med min familj och de är AIK-are allihopa. Hur är det att sitta här? Känner du dig lite rädd? Du har inte fått så mycket färger. Förra året hade jag min blåvittröja på mig. Ja, det är inte att rekommendera va? Nej, faktiskt inte. När jag gick härifrån så var det lite oroligt faktiskt. Ja, så att, det är bättre att lämna den hemma då. Någon måste ju bistå färgerna här uppe. Ja, det är helt rätt, det är helt rätt. Underbart att få vara med i matchen i alla fall för en gångs skull. Ja, precis. Det brukar vara tufft här ute. Underbart att få vara med i matchen i alla fall för en gångs skull. Nej! Nej! Det här är bättre. En jävla match i alla fall. Ja, det här är förnedring nu, det är inte bra.
stort grattis. Ja, tack, tack. Lycka till med allt, Thomas. Ja, detsamma, detsamma. Bra, bra. Pontus. Jävla webb-tvn, håller ni på med den skiten? Jag vet inte, är det någon som tittar på det? Nej, nu drar. Fiaskon när han inte kommer ut.